Filmar den nu? Hör du mig? Hallå, 112. Hej. Hej! Idag ska vi prata om aktier, och nämligen inte vilka aktier som helst utan aktier som har gått dåligt. Nämligen aktier som jag har förlorat på, som jag har förlorat pengar på. Det här året så har faktiskt börsen gått väldigt bra. Min långsiktiga aktieportfölj är upp 32% i år. Men någonting som är viktigt som jag vill berätta för dig som är nybörjare, det är att aktier går inte bara upp, de går också ner. För dig som är ny här så vill jag bara berätta att jag heter Marcus Lindblad och jag driver Spara Cash. Och Spara Cash är till för dig som vill lära dig investera i aktier, fonder och mycket annat. Jag har förlorat ganska mycket pengar på aktier och speciellt under de första åren på börsen. Så vi hoppar in och så ska jag visa mina sämsta aktieköp. Och min absolut första aktie som jag köpte, det var Ratos. Och det är ett investmentbolag som äger lite olika företag, både publika, alltså noterade aktiebolag, och onoterade. Du kanske känner igen KVD eller Plantagen. Det här var den första aktien som jag köpte, och jag köpte den med anledning av att de hade en väldigt hög utdelning. Och det var ju fint att få in lite cash på kontot. Men just då var det inte så himla bra, för de gjorde inte så bra affärer. Så år 2014 i mars så köpte jag mina första aktier i Ratos. Men sen visade det sig att kursen gick inte så bra. Det började dala lite neråt och då fick jag lite panik. Och total förlust blev då 2500 kronor. I samma veva så var jag inne och härjade om olika Facebookgrupper och fick tips och inspiration. Och så var det någon genialisk snubbe som heter Mats som tipsade om ett bolag som heter Prostalund. Och jag kommer ihåg det här så väl. Och det var inte länge jag höll i de aktierna, kan jag säga dig. Och som du ser här så köpte jag dem på tok för dyrt. Det var inte så kort därefter, så bara rasade kursen helt plötsligt. Och ja, då valde jag att sälja ganska tidigt. Och det är ju tur det, för att hade jag inte sålt så hade jag väl knappt haft några kronor kvar alls. Total förlust blev 2258 kronor. Och Mats, som du ser där. Och sen har vi den kära klädesbutiken H&M. H&M hoppade jag in i 2014. Och ja, det gick ju bra, trodde jag först till en början. Och sen så började kursen att dala helt plötsligt. Och det tog hela 3 år innan jag valde att sälja av H&M. Men som tur är så gjorde jag det i tid innan det fortsatte dala på. Och ja, total förlust blev 2313 kronor. Och en lärdom härifrån med H&M, ja, det är att håll inte surdegar för länge. Ifall det är så att företaget börjar visa på att de gör förlust och att de skär ner eller någonting annat, sälj av dem i tid. Du behöver inte sälja allt. Ifall det är så att du tappar lite tron på bolaget så kan du sälja hälften av aktierna. Man behöver inte sälja allt på en gång. Men jag gjorde misstaget att jag höll hela skiten på tok för länge. Jag köpte till och med mer, vilket är ganska dumt. Och vi sen då fast forward framåt lite till 2015 så började jag härja mycket i trading och höll på att leka med hävstångsprodukter och annat. Och då började jag investera mycket i Bull och Bear och sånt, och ja, man drog väl in en 100-lapp här och där. Men sen så började jag hitta de här turbovaranterna. Och där tjänar man ju mycket pengar. Otroligt snabbt. På en dag så kan du ju hoppa in med någon 1000-lapp och dra in 1000-lappar bara på någon timme. Absolut, det är skitnice. Men det jag gjorde, ja, det var att jag brände mig så pass hårt så jag förlorade 20 000 kronor på bara några dagar. Problemet med en turbovarant, vid en viss punkt, ifall det är så att OMX eller då börsen når en viss prisnivå, då kan det vara så att du blir knockad. Alltså att du tappar hela din position. Om du investerar 20 000 kronor, vilket jag hade gjort, så var det så att börsen nådde en viss prisnivå och då blir hela investeringen utslagen, alltså knockad. Och då förlorar du hela investeringen. Och det här sög något fruktansvärt. Det var väl den största förlusten på kort tid som jag gjorde inom aktier och trading. Samtidigt så köpte jag även ett fastighetsbolag som heter Besqab.
Beskab, det är ett fastighetsbolag som producerar lägenheter och annat och har olika fastigheter runt Stockholmsområdet. Och de här höll jag i ganska länge. Det var faktiskt tills ganska nyligen som jag sålde av de här aktierna. Och det är en surdeg som jag suttit på tok för länge. I drygt 5 år har jag suttit på den här aktien och nu så valde jag att riva plåstret som jag brukar säga och ta förlusten. Och en total förlust om drygt 4 000 kronor. År 2018 så var det mycket bettingbolag men främst Catena Media som var på tapeten. Jag köpte givetvis lite aktier i Catena Media. Jag trodde att de skulle fortsätta skena uppåt. Det var helt fel timing. De vände ner istället och det gick sämre och sämre för varje kvartal för företaget. Och drygt 1 år senare efter att jag hade snittat ner mig ganska mycket så valde jag att ta förlusten. Och total förlust på Catena Media-aktierna blev 26 154 kronor. Så om vi summerar ihop de här aktierna som jag har ägt och tradesen och sådär så blir det totalt en förlust om 57 000 kronor. Vad jag har lärt mig utifrån att ha gjort de här affärerna, nu har jag ju tjänat tillbaks de här pengarna, men någonting som är viktigt att ta del av med de här affärerna det är att håll inte surdegar för länge. Sälj företag som visar på negativa siffror så att till exempel vinsten eller omsättningen sjunker. Om du fortsättningsvis inte tror på företaget så sälj det i tid. 3. Lyssna inte på folk som heter Mats i Facebook-forum. I Facebook-grupper. Heter någon Mats så ge dem fingret och spring. 4. Håll inte på med trading och turbovaranter och sånt junk. Det är bara för folk som är otroligt insatta. Och du måste ha en risk... Du måste göra din riskanalys. Hur mycket är du redo att förlora och sånt. Och hålla på med stopploss och sånt. Jag pallar inte sånt. Så det har jag lärt mig att jag ska inte hålla på med sånt. Jag hoppas att du har fått lära dig någonting utav mina misstag som jag har gjort. Du kommer att göra misstag som nybörjare på börsen. Men tänk på, var inte så godtrogen. Börsen går inte bara upp utan den går ner också. Var långsiktig, då kommer du lyckas. Tack så mycket för att du har kollat på videon. Ha det så gött. Ciao!